Kvart över sju, god morgon. Efter terrordåden i Paris så har USA och Europa träffat en överenskommelse om att öka övervakningen och införa en ny strängare terrorlagstiftning. Ja, det handlar bland annat om hårdare kontroller av EU-medborgares resor. Till exempel ska flygpassagerares kontonummer och hotellbokningar registreras. Övervakningen av internet ska öka, liksom informationsutbytet mellan olika internetleverantörer för att till exempel material på nätet som syftar till att skapa hat och terror lättare ska kunna tas bort. Förslag om detta alltså. Vi har två gäster här för att diskutera detta. Christian Engström, välkommen, som är tidigare EU-parlamentariker för Piratpartiet. Ja. Och Christer Hammarberg, välkommen du också, som är moderat ledamot av justitieutskottet. Och du är positiv till de här förslagen. Förklara på vilket sätt. Det är helt uppenbart att man måste samarbeta bättre när det gäller underrättelseinformation. Jag vänder mig lite grann emot ordet massövervakning. Vad det handlar om är att kunna bearbeta den information som finns. Om man tar det här med flyguppgifter till exempel, så är det någonting som vi har stor nytta av idag, inte minst svensk tull när det gäller narkotikabekämpning. Däremot så skulle man kunna göra det smartare och mer systematiskt, att det inte är faxlister som kommer, utan att man finns mer analys kring det här så att man har en möjlighet att stoppa den här typen av dåd. Det är svårt, men det måste göras. Och Christian Engström, hur ser du på förslagen? Alltså massövervakningen hjälpte ju inte. Det har vi sett tydligt. I det här fallet är det speciellt tydligt. Gärningsmännen var ju folk som var kända utav den franska polisen. Men delvis tack vare då att den franska polisen lägger mycket energi på att övervaka alla människor, inte de som är misstänkta, så kunde det här dådet hända. Jag tycker det är verkligen en skymf mot de som har dött i den här tragedin, att man använder det för att dels öka massövervakningen och sen också begränsa yttrandefriheten på internet. Att det har kommit ett förslag om att internetleverantörerna själva ska välja att ta ner material som de bedömer vara olämpligt. Jag menar, hade den lagstiftningen eller de reglerna funnits innan det här attentatet, då hade alldeles säkert Charlie Hebdo varit bland de första som varit nedtagna. Vad säger du om det? Ja, det där håller jag inte med om. Det finns idag en överenskommelse till exempel med de flesta svenska operatörer och också bankerna om att stoppa kommersiell barnpornografi på nätet. Och det är nog få som reagerar mot det här. Och sen kan man diskutera om självcensur eller inte, men det är ju mer en uppmaning att ser man att någon uppmanar till mord eller terrorhandlingar, att ta livet av någon och en grov brottslig verksamhet, så kanske operatörerna ska vara lite vakna och se att de också har ett ansvar. Om vi återvänder till det här med övervakning, att loggföra människor, hur de reser och med vem och vart och så vidare. På vilket sätt skulle ett effektivare sånt register kunna förhindra terrordåd i framtiden, menar du? Det används ju idag och det finns ju överenskommelser med bland annat USA. Du och jag, vi kan inte resa in till USA om inte USA får de här PNR-uppgifterna idag. Men det handlar ju om att använda den information som finns på ett systematiskt sätt. Inte för att massövervaka, utan hitta det som är potentiellt farligt. Sen är det väldigt viktigt också att vi då har bra ordning på reglerna. Och det fanns ju ett långtgående förslag tidigare som innebar att vi fick begränsade tider för lagring. Också en begränsning vilken typ av uppgifter som skulle få lagras. Men bara för att vara konkret, kan det handla till exempel om att alla som på något sätt via olika mellanlandningar till slut hamnar i Syrien och sen kommer tillbaka, ska jag säga, 6 månader senare, då ska det plinga till och säga på, här har vi Kalle Karlsson. Han är tillbaka från Syrien efter att ha varit där 6 månader. Jag kanske ska kolla upp honom. Är det så det funkar? Ungefär så. Precis på samma sätt som om någon har rest runt i Europa efter tidigare att han har kommit från Colombia. Då ringer en klocka någonstans hos tullen. Här är misstänkt. Och idag funkar inte så tillräckligt effektivt? Nej, det fungerar inte effektivt. Däremot gör det i USA då? De här reglerna finns redan i USA. Är det det du säger? USA kräver av andra länder huruvida då den amerikanska underrättelsetjänsten är effektiv eller inte. Men Christian Engström, låter inte det rätt smart att utveckla bättre databaser så man snabbare kan hitta de som är jihadister som kommer tillbaka från Syrien? Det är helt riktigt som Christer säger att alltså, de här systemen finns redan. De finns i Europa tack vare avtalet som finns mellan EU och USA. Men det hjälpte ju inte. Alltså, just det här att övervaka alla. Som, du vet ju inte hur många man har avstyrt på grund av det där. Jo, det vet jag. Jag vet exakt hur många som har avstyrt. Det är 0 terrorattentat som har blivit avstyrda. Säpo säger ju att de har avstyrt 2 terrorattentat på senare tid. De säger det, ja. Men vad händer med terroristerna i så fall? Om det nu vore sant att de har hittat terroristkomplotter, alltså planering av terrorattentat, förberedelse för terrorattentat, det är jätteallvarliga brott, det är långa fängelsestraff. Men
Var ju Säpo då när de säger att de har avstyrt terrorattentat? Ja, men var är domarna? Visa med domarna. Vad har de gjort med terroristerna? Tog de ut dem i ett plan över Östersjön och slängde ut dem? Satte de på ett CIA-plan? Eller har de bara låtit dem gå fria? Vad säger du om det, Christer? Ja, det viktigaste typen av den här typen av arbete, det är att se till att brottet inte sker. Att man arbetar brottsförebyggande, det är ju syftet. Ja, men alltså, vad, inget om brott, du kommenterar och det här inget som brott Säpo sker, säger. Ja, och inget brott, jag ser ingen anledning att misstro Säpo, inte alls. Om inget brott sker så kommer det heller inte finnas några fällande domar. Alltså, men däremot så här är det ju med den saken, om vi till exempel ser på det som hände på, mot Jyllandsposten. Det var ju en planerad attack som bland annat Säpo var med och avstyrde, där det fanns långt gångna planer på ett attentat. Och de blev sedan fällade, men det hann ju naturligtvis inte, det färdiga brottet hann ju inte ske. Det måste väl ändå ha varit en god insats av Säpo. Men där var de fällda. I Sverige har det inte varit några sådana domar. Exempel på där den här spaningen och övervakningen väl har fungerat. Men där är skillnad. Där handlar det om riktig polisiär spaning mot misstänkta. Det som jag och Piratpartiet är emot, det är det här att man spanar på alla. För det är helt värdelöst. Det bara slösar dig med pengar, det slösar dig med resurser. Om det visar sig att man faktiskt just genom den här typen av spaning kan förhindra att terrorattentat sker, är det inte vår skyldighet att underkasta oss en viss form av övervakning då? Nej, det har ju visat sig att det inte fungerar. Alltså man har ju inte avstyrt några terrorattentat med massövervakningen. Däremot att vi har poliser som liksom spanar på misstänkta och sådär. Har man väl avstyrt attentat? Ja, men var är domarna i så fall? Visa mig de dömda. I ett normalt rättssamhälle så är ingen som dömer för ett brott som inte har skett. Förberedelse och planering för terroristbrott är jätteallvarliga brott, det vet ju du naturligtvis. Ja, och där blev det fällande domar i Sverige. Men det var inte datalagring, det var inte massövervakning, utan där var det polisiära riktade insatser. Kan du förklara då, om det nu är ett brott att förbereda, hur kan det komma sig då att man inte har ens några sådana rättsfall? Relativt ny lagstiftning också. Jag hoppas att den inte kommer att behöva användas i fler fall. Det vill säga att man redan i ett mycket tidigare skede kan avstyra den här typen av brottslighet. Men återigen, att använda ordet massövervakning, det är felaktigt. Det är ingen som är intresserad av den typen av uppgifter. Utan man är naturligtvis intresserad av att hitta det som en riktig potentiell fara. Men vi är ju alla väldigt närvarande på internet. Är det få som är intresserade av. Alla människor är ju väldigt närvarande på internet nu. Det är någon form av övergripande övervakning måste man väl ändå kunna säga att det sker. Ser du ingen risk alls med att det hotar vår integritet och vår rättssäkerhet? Det gäller alltid att hitta rätt balans mellan vad som är en integritetskränkning och så att säga, det samhället ser ett behov, till exempel ett mord har begåtts, ja då tillåter vi hemliga tvångsmedel. Det är en integritetskränkning, men då är det befogat. För mindre brottslighetsnatteri så skulle ju aldrig någon kunna komma på tanken, skulle jag tro. Utan det handlar ju så att säga brottets grovhet, brottets allvar, och det som har hänt i Paris är väldigt grovt. Christer Hammarberg, om inte svensk säkerhetspolis och europeisk skulle ha möjlighet att på ett effektivare sätt behandla uppgifter om personers flygtrafik, hur mycket svårare skulle det bli att hitta hemkommande jihadister i tid, tror du? Jag tycker det slöser idag med tid det man egentligen ägnar åt att i princip hela Europa samla in PNR-uppgifter. Men inte göra det på systematiskt sätt. Det vill säga man blir ineffektiv och man missar massor. Då finns det ingen mening med att samla in uppgifterna. Men så att du vill att det ska bli effektivare för att man ska kunna hitta dem? Självklart. Och du tror att man kan göra det? Ja, man kommer inte att hitta alla. Det kommer säkert att ske något annat då också. Men det viktiga är att se till att försöka förhindra så många mord som möjligt. Och Christian Engström, vad säger du om det? Alltså massövervakningen av alla, av oskyldiga, fungerar inte. Vi har ju redan datalagringen som är övervakning av alla. EUs högsta domstol har sagt att det här strider fullständigt mot de fundamentala mänskliga rättigheterna. Men Sverige och den svenska regeringen och Moderaterna vill ändå hålla på och fortsätta med det här. Men det är inte effektivt och det kränker de mänskliga rättigheterna. Vad tror du kommer att hända nu? Vilket tidsperspektiv har vi framför oss? Problemet är ju att de krafter som vill ha mer övervakning har tagit det här tillfället i akt och kommer med. Nu får de fram förslag som har legat och skvalpat i EU-parlamentet hela förra mandatperioden. Nu passar de på när de får tillfället. Och som sagt, det är ett direkt hån emot Charlie Hebdo och gå direkt emot Hammarberg. Det de stod för. När tror du att EU har vassare medel att spana på
potentiella terrorister. Om vi tar PNR-uppgifterna så fanns det en färdig överenskommelse mellan medlemsstaterna som hade förhandlats väldigt lång tid, men i Europaparlamentet stoppar man upp det, och det är dags för Europaparlamentarikerna att tänka efter. För i grund och botten handlar det om att skydda yttrandefriheten. Tack så mycket, Christian Hammarberg och Christian Engström.